Nu vill Miljöpartiet att Sverige ska ta hem IS-terrorister. När man inte trodde att Miljöpartiet kunde bli mer verklighetsfrånvända så kommer nu, föga förvånande, Miljöpartiet med detta utspel. Målet har hittills varit att ta hem barnen från dessa konfliktzoner, men inte mammorna. Men det vill Miljöpartiet nu ändra på. Ja, så Miljöpartiet är oense med regeringen och anser att regeringen ska hjälpa kvinnor att komma tillbaka till Sverige. De kvinnor som alltså valde att åka ner till kriget Syrien och strida för den Islamiska staten. De menar att dessa människor ska vara välkomna tillbaka till vårt land. Detta för att de tycker att det är bäst för barnen. Miljöpartiets migrationspolitiska talsperson Rasmus Ling säger följande och jag citerar. Det funkar inte att barnen är kvar där nu så länge och läget är låst på det sättet, utan då måste vi se till att även mammorna kommer med barnen till Sverige. Sluttitat. Det här är vuxna människor som medvetet har fattat beslutet att åka ner och strida för en religiös sekt som vill förgöra hela västvärlden. Det här är en sekt som halshugger barn, som våldtar kvinnor. I vilken sjuk fantasivärld kan det vara en bra idé att dessa människor får komma tillbaka till vårt land? Ja, tydligen i Miljöpartiets värld så är det rimligt att man tar hem dessa människor och lagför dem i Sverige. Jag undrar faktiskt helt ärligt vad Miljöpartiets prioriteringar är. Det känns som att det är viktigare att värna om terrorister än att värna om svenska befolkningens trygghet och säkerhet. För inte så länge sedan var det årsdagen av fruktansvärda terrordådet på Drottninggatan. Ett dåd som utfördes av en man som just sa sig strida för den Islamiska staten. Samma organisation som nu Miljöpartiet vill öppna dörrarna för. Socialdemokraterna har tidigare lagt sig i knät på Miljöpartiet vid flera tillfällen. Det är ingenting nytt. Vem vet vad de faktiskt kommer göra här framöver? När man samarbetar med extrema partier så får man dessa typer av radikala utspel. Jag vill se en regering där svenska folkets trygghet och säkerhet står i centrum. Jag vill se en regering som faktiskt tar ansvar för Sverige. Vad tycker ni? Gör den här regeringen det?